Strama knuten. Reder ut varje trassel och tova tills håret är borstat och blankt. Redo att flätas på nytt och döljas under chaletten. Om 120 år ska en annan människa i ett land jag inte ens vet om torteras till döds för håret hon inte döljer. Folket ska samlas på gatorna, bränna sitt hår, ropa Jean Azadi! De ska fängslas, trakasseras, skjutas. Mitt barnbarns barn ska skriva den här dikten som om hon känner mig på mina tankar. Hon ska kalla mig svår och kall som vintrarna och säga att skulden är något hon ärvt av mig. Jag sluter mina ögon, känner hur hon sträcker sig genom rummet, genom tiden, hennes försiktiga fingertopp. Trevande mot min hårbotten på jakt efter något att nysta ut, reda upp. Hon borstar med mjuka tag, viskar i mitt öra om drömmar och konst, om kärlek och frihet och om skammen som inte är vår att bära. Orden så främmande att de lika gärna kunna vara på ett annat språk, i en annan tid, ett annat jag. Kunde vi kanske mötas, reda ut tovorna i varandras hår, reda ut knutarna i varandras bröst. Jag slår upp mina ögon. Fönsterrutan förvandlad till en spegel med svart botten. Och tallarnas tysta gestalter som viskar. Ty synden är din. Och skulden i evighet. Jag möter min egen spegelblick. Förmår inte att hålla kvar den. Knäpper händerna så knogarna vitnar. Allsmäktige fader. Förlåt oss våra synder. Och fräls oss ifrån ondo.